Vi toucha over her. Her som vi har lånt ned der. Ja, her som vi har lånt ned. Det var Klamant i Syradalle og Ragnhild som åtte ut av hjørne her. Nå spørsmålet er i vi har lånt ned i Prestla, eller vi har lånt ned i Gry, som havna folk sier. Og sammen med meg er Inga Simonsen, som bor på en vi her. Hun er også oppvaksen i Østnån her, om man fyrer, i Matala. Og nå kommer vi fram av en minnesvære, eller et minnesmerke, eller hva er det, Inga? Ja, her er sett opp en minnesvære til Øslander som jeg har sett han opp. Øslander Gafela, i Tarpli, jeg har sett årsfond her utland hersene. Da ble det sett av bord og stålar opp, og så møttes de her, hun og seg. Her er en ekvile vøkker stor plata som er festet av en støyn. Og her stender tvær vitar til uslendingar som takkar for samhoa og vinarlea og i samband med skalvalåpene som var i Sudavuk og av flæta er i 1995. Fra vinon ikkar av Vestfjøren, Jón Sigur Pálsson stender hon. Han setter opp i 2016. Støyneren er kloven i myene av, det ser ut som en skalvalåp, tver uslandska bygter. Den her plantasjen, Prestlo, hon er et attraktivt sted, særlig annan påskadag. Her kommer en rikva av falskjær rundt om påskarek. Her går vi tajar og slatt og gott av renna, så her kommer nek folk. Hon er rymligare, nek rymligare enn man helder til man ser henne fra benen. Men hon blir rettelig nek vi tjatt alt, ja. Og trøyner blir en helt myndelig flott og sår. Og bant hinne megin kinnabrekkene, tar du ferd nian etter, så er det høyre megin, miskøys i brekkene. Her var en minnelig urstagærer. Her var en urstagærer som er Bines Kilda. Og det var en urstagærer som en sårenskriver har anlagt. Kona sårenskriveren er Bina, som var sjuk, aller helst av Berslund, og så fikk han navnet Binet Kilda. Så hun kunne være ute og njøte og få friske luft og njøte. Vækerleikene og husene, vækere havene. Da la Kinabrekken lengt utenfor byen. Så det var et frisalt sted til henne og fjerde. Gjøknen Ørtagæren her rann en å, og her var en hunalig lydel fosser, og her var en nekkvøkertrø. Så det var helt spesielt. I minnet fra Batni og Vildplatte av Eri her, da var det langt. Jeg synes det forfattelig, så vi spalte her. Og det ble selt som en grunnstyrt, og det er det største huset her. Det var så en grein i dimmeletting som Anna-Katrina Jakobsen og systrenner Hanna hadde skrivet, at det var tervarbød. Da var haven stongt, det var håndkjulas, så en og før slapp ikke inn. Men så skriver han her så lite, og da var tervarbød i haven her, så slapp de inn. Og da var det gæren i Brattneier, og så videre. Vi brukte det som en spilleplass, faktisk. Jeg hadde vært beværingsverdigt, altså det har man kanskje haft også service, men det gjør man ikke da, jeg holdt trusjen om. Jeg hadde huset her, og hadde huset vårt hjemmebatt. Jeg hadde huset i midtun, og hadde huset til Oddmars Kærham. Altså hinner med en kinnabrekna? Kinnabrekna, ja. Oddmars Kærhammar byggde det huset i 14 år, og at han har krutset ta, det han sendte ned til Aberdeen som først ombudsmøver, og de familien for så ødelig å se. Og en døtter som er ikke angående vi med, hun var min beste vinkona, hun får til Aberdeen og bygge fast. Det var sindssykt sorgblutt for åkken å missa henne, men vi har helt sambandet ødelse i år, og først år av jolen, så sendte mamman en pakke til okken. Og for okken var det som om at det var ikke jol, for en patsje når Aberdeen var kommet. Hun bor stadig vekk i Aberdeen, hun er akkurat fyllt forsvar. Og hun er et god rikker hjemme. Vi helt sitt navn, Øystein. Inga Simonsen,
Nu sannar vi rundkaringen her mittlen Vesterkirchena lata nýjar apartin av landavenon og kjemur en bojarbosir her Archer Hamarin stendur á nummer 8 og så Kinabrekken her oma fyrir og her er nek fersla så det var nei at vi er rundkaring her. Ja, det var det nu. Det er helt sikkert, og det har lagt ølene ikke om seg fikkje. Men da jeg var bare, da var Kinabrekken bare en tryging av brettene som man har i det. Aksel Jensen som bor ute i Låsen, han har tvær biler, og da var motorene nesten så smager, så det var ofte han måtte bakke alle min om han hadde for å få seg renne galopp ved bilen og ned under Kinabrekken. Så stannar vi nu här i av husen och tja. Klämen och Ragnhild, klämen det syra det alla kallar vi den. Här platt jag gänga till mjölk där jag var bad. Ragnhild var så allmäntliga fitt och blöv i åken bad. Det hade jag ens en öliga väg från hava och minst det hade jag öliga näck bärtsjö. I augustmånad så kunde vi släppa att hämta ripsbär och solbär och det var ordentligt otroligt. Och vi släppte hjälpa dem när hodtja och vi släppte spela i hodtja hos någon. Och det var bara på här att det jag gör. Så omframt att det skrötte här i Kinabrekken så spalt det när kvar? Vi spalt i ölan när kvar. Jag snugg fältan här. Det var så fria list. Alltså. Alla pöntarna mötte, alla spalt i ute. Vi spalt i lacka i paradis och spalt ett möjligt spöl och gojma sig och så fortsatt. Det var ja, inte som förstod det. Detta minnen om sövna till Hans Andreas Djurus hevet hon ägande gynge efter gräsgrön och gått om fram vid gommel bort och glömt hus. Ja, här är äckvilliga tillkräck för den här gamla gärren här. Här var pörstet till vi hade unga vädgångt. Vi hade bara gått jag gänga efter och bant her som vi stander nu, her var Porstru ut av landaveien. Så nu får vi den turen et gøtt. Ja, nu får ikke minnen truttjur store bussar nian et Kinabrekken. Så er svart ikke fyr. Dette er en part av landaveien. Og hun er brekka, og hun er flø, og her er enda just sykkelbreit, så øremann, så hun er ikke brøtt min her tog. Jeg minnes at jeg ser i her, at jeg lærte hva jeg ser. Det er også at jeg er minst 100 år gammel. Inga Simonsen, nå ganger vi etter en smellere gøte her, mellom Kinabrekkene og Matala. Jeg heter Gødan, som var eneste utgang til åkken fra husen til landaveien. När jag har sällt att gänga till dessa här gödna. Då gänga vi bara för att bo i fjåset så klämde sig av det alla och har tjusen. Här som vi plattade att hjälpa till och har tjusen. Det är näck mindre vissa. Nu kommer vi till och sådde över av minnehuset som tyvärr är borstorgat. Att han fyrde en rikvi av spansk och hemper. Och här enda en mildna i ändan hon. Det är korsen att eller nu få arsen är kibast med en jorden och nu tar mildna. Men man ser han inte fyrde spansk och hemper. Spett. Det är en spett. Ja, det är det. Så hon har ett stort vidrig helt då? Det har ju varit så verkligt att kunna se henne. Det är attraktivt. Det är för turister. Att sucha en gamla milla. Ett milla och så en milla. Jag minns att vi var böta. Vi såg det ofta i millijulen. Och åt gula röder som vi hade stjålit hans matala. Det var man tjia, men du kan se det. Så matala kom in från Kinabrekken kan man säga. Ja, ja. Matala gödan är, hon är gjord stant. Då tog jag bättre. Men hon är nog snäck brått. Hon är inte akkurat den gudna som hon är. Som är ministern. Jag vill lämna det här. Jag vill vara ung och dröndjur skulle fylla sig också här. Jag byggade en sål. Bort och sål läggt väck. Och så han där myska gud. Det är mest bara mot du får lösa det. Ja, här stannar Ross och Böjti här. Mitt i mitten husen.
Hatta huset vi flatthet her, hatta røpt vid eplahuset. Onkel sier at det hadde vært et sånt hus, men jeg minnes ikke at jeg hadde diska kotten her, men her var nekvar eplavelter, og jeg minnes at det ofte var nekvar epler inni et sånt hus nå. Så vi akkurat vi er det bare eplahus. Peter Tjæler eier det huset nå, han er gjort hos pentstand. Det er han som bygger om av fyr her? Han bygger om av fyr. Nei, glas. Ja. Jeg er inne her og har fantastisk utsikt. Ölande glas. Här ständer och kjelti och en portri äpplehuset. Är det gammalt att det är äpplehuset? Det är äpplehuset är ordentligt gammalt. Jag hade öllat stått lite att Peter nu lukar som Jenaka Bush urtog att det är äpplehuset. Att han sätter kjelti. Han har gjort att hon har allt utanför här. Tvær bekker, og la trutjer, og gjørs denne terrasse, så. Her får jeg akkurat det jeg har sett om jeg holder meg her. Det var neste sommer. Jeg minnes det siste morgen, hun har finnet en slete, og pappa sier igjen, du må ikke lage det av bjørsen, da du skreier, du skal se at det er sleten, og du skal skreie om dette gøten. Men hun gjør det akkurat motsatt, hun legger seg av sletene, og får fullspurt av at hun rente bært i eplehuset, og anledet til bølna i opp. Nå fannet vi brunna i romanen. Endelig, det var godt. Jeg minnes det ene før det var kæve, at det er korrekt, og egen leip, og da brunna ved seg. Og eisene til brunna som var langt nødt, så vi måtte være hjemme fra skolen, og jeg tror ikke det er. Vi slår ikke i romanen. Altså, stande her sammen med Abba, og suttje, ta i egen leip, og hittje om han iver, han er fløtende under i vattnet. Men det var en særlig opplevelse. Men nå er det så godt han brått ned av, jeg var som nødt til husen noen her, men vi har funnet så brunnen. Ja, vi har funnet brunnen, alt han har nekst jo. Egen er rett der, ja. Det er han som renner om han og i. Om man är rätt då, ja, här nere. Vi ska ju vara packhus och så lutsen. Ja. Inga Simonsen, nu narkas vid Batnaheimen och kjöter. Ja, och i hessen rätthusen, det här som är nummer 8. Hette rätthuset köpte Tryggve Restorff. Och han och konan och dödarna flyttade in här. Ja, han var en øyla festlig medarbeid. Alla mater, det må man si. Han var ikke kjælig. Det var en søv om da han ekspederer i handelen til Restorff. Så jeg ringte en kona og tryggtagfona, og så sier han, ja, hun manglet akkurat, og manglet akkurat, og kunne ikke kjente både ut ved en pakke margarin til min stand, akkurat bedre. Og han var kjøddesfer. Nei. Han er akkurat frem til noen at alt fjern er stoppet nå. Og her bor mamma og pappa og videre til bøttene og amma og appa. Vi var nekfalk i huset, og det er alltid nekva gest. Nummer 90, stendur av. Ja, du har vært ikke nummer 90. Det var ikke nummer, det er bare Mattala, det er at han kjenner. Jeg er nekbrøtt. Sorgbløtt. De kjøpte husene fra Sverige i Mattala. Det var jo i 1923-1924. Og så kom jeg omma og appe, som bor i Veie. De kom til havnar, og de bygde så opp høy. Og så ble det som husen var bygd sammen, så de bygde alt jeg vet, så jeg har haft det om og opp i husen. Det var ordentlig deilig. Og vi var fem sysken, eller vi er fem sysken. Og her var frukt og godt, og spela, og vi hadde det godt til. Men barna her, vi kan bare minne at det var det vi gleder.
vi fingi slekthet för den där han då två halvtrus. Men ta mamma sa att säg mig och hon hejer flaggar mot lampor hon hej, så hej pappa finns skaff en Storm King ur Aberdeen. Ta jag det sen till pappa men fingi slekthet för den där han då två halvtrus. Allt som vi att det har kläv under till hej mammas hemma. Hon säger mig bort för gamla och appen ser framför stormvindan hon. Och sprätte upp gamla frackar och gamla klappningar och allt är ända vänt. Och så blev det hemma en utsjö. Och vi sa ju alltid ut som om vi var, hade varit en modehusfyrt av kläger. Det var bara vid, här var bara en jönnebön. Men i kinderbräckna, här var en äckbön, så vi funnits hemma vid hemma. Och så sattna, så var det de som bor längre ute. De som bor ut i ljusen. Ja. Det var här ute Perskonegöt. Och det är ju i familjen i det? Nej, det är det. Det blev sällt här. Det är mamma på affären som sällt vid hus. Nu är vi kommit igen till ändan av Matalvargöta. Och här är bostäger. Görs ändå. Jag vill väl ätna i Värskatlan. Här är byggt en äckvar uppehör. Här är så pent och väckort och något slut. Och en äckparkeringsplats. Här är en sex änder. Verkligen stått att sötta. Och det gläder mig gamla hjärsta att Matalvarg kan bli så pent som detta. Där klattar vi ljusa brun och vie kan man säga. Ja, och så flät här går. Det är ordentligt, ordentligt pent. Och allt är just så pent runt om. Det är frakt för jag. Inga Simonsen, nu stannar vi överst i Kinabräckene. Tatt vi tar över rundkörringarna. Det är ju två rundkörringar i samband med Kinabräckene. Ni är så överst. Och här har du följt minnen oss, ja? Ja, här var parretter under krönan. Jag hade en fjärd, så jag minns det inte så eller annan jag ställde, men jag minns det att vi har väl här för att bo med mamma och pappa och ta var fullt av barackon. Och akkurat fick vi ett choklad och pappa började en ägg. Och så var jag mitt över ett kockhus. Och nu var det att han har krutit tal, lät Marstin och Marskanes en handel upp och i kockhusen. Och här blev jag också hjälpa till när jag blev så frä. Att det då det rockna och sånt. Det är så otroligt att huxa så här att man minns. Att man är minne från krönan. Men att här, jag minns det alltså att jag tror inte var ligga ut att pappa hade köpt en motorcykel. Jag rätt den så jävligt att hon lär mig så illa. Och han hade alltså köpt en bil, en pick-up. Som vi brukte ta i för Hånadal efter Tarve, så fyllde han enda bilen vid Tarve och så bor vi Tarve in i Tarvehus. Så det är sådana minnen som har nog snäck vis i det. Här är en smöjlande rundkörning. Ja, tvär för korset på man. Men det har ju varit att det blir kärlig och glatt att de är här. Det är nog flåsligt. Och här i Kina trönne i Nekvain, här är först är det Kivanes är här hus och så är det Grönlendinga huset. Och så är det Sjöntäpplen och MPF, eller som nu är det Mäkt, och att han fyra är Deivahuset. Så här är stor bröjting. Ja, här är en väldigt bröjting. Och jag har nog stått till att alla här stånarna kunde bli samma öt. Det var ett bruk för kvarnör av Kina trönne, ja.